Hur kan man gå runt och se på det där viset? Jag har aldrig kunnat förstå mig på människor med sådär dålig klädsmak. Och tjock har de blivit. Ja, jag tycker att det är dags för en diet faktiskt. Och mina grannar, jag ska se hur de har det hemma, minsann. Nej! Du kräver ingen skallägg.